Hej, jag har precis filmat in en konstvideo och jag tänkte visa er hur jag klipper. Och om ni någonsin har undrat varför mina videos är riktigt dåligt eddade, så kommer ni få se den här videon. Det är allting jag kan säga. Det är fint ute idag. Så först och främst ska vi ta in den videon och så ska vi fixa dig. Vi har fokus där, skitfint. Så ska vi sätta på ljud på dig. Varför har du inte ljud? What? What? Okej. Så, jag ska bara... Det som står här nere är att ljud inte finns. Så där, och då testar vi. Oh, jävlar! Det funkar ju i alla fall, det är ju trevligt. Vi börjar därifrån, här Blueski, boop! Hej! Jag har jättetråkigt idag, så jag bestämmer mig för att rita. Och jag hoppas att ni gillar den här lilla speedvideon utav... Jag tänker på typ troll och mammut. Ja, vi får se. Du får se. Så, vi ses i slutet av videon igen. Så. Där klipper vi den. Blueski. Stoppar vi in den här. Typ där. Vi sätter först och stänger av ljudet på den. Change clip speed, nu ska vi se här om det är åt det här hållet. Det var rätt håll i alla fall, det var ju trevligt. Schablowski. Så, vi ses i slutet av videon igen. Så. Det här. This shit. Det finns en video, men det här programmet... Building preview. Please wait. Så se om vi kan zooma på det här. You see this shit? What the fuck? Alltså... Jag har redan gjort jättemycket. Kolla, en ny gubbe kommer fram här. Poof! Helt löjligt. Som sagt, vi får se hur... Oh, kom igen. Oh, yes. Precis det man vill ska hända. Precis, och nu har jag klickat play, men han rör sig inte ens. Tack. Ökar väl den till 1000. Yes, I'm pretty sure. Okej, för då är den nu på 5. Ska vi ta in den andra videon. Först stänger vi av ljudet på dig. Kaplusk, boop. Blueski, katusk. Lägger till en nolla på den. I am pretty sure. Ser ni den här lilla gröna linjen som är här? Det kanske ni inte gör. Ska... Ser ni den lilla gröna linjen som är precis här? Som ökar lite successivt hela tiden. Det är en processing... grej som visar att...
liksom, videon håller på att arbetas in. Och bara den här videon håller på att ta minst en timme. Det suger. That's all I'm saying. Så det enda man kan göra härifrån är att försöka lägga in musik. Vi tar väl... Lägger in den under tiden. Sen ska vi se om vi har några andra USB:n här någonstans. Det skulle ju vara väldigt trevligt. Vart de nu kan vara. De här i, tror jag. Nej. Jag hittar i alla fall USB:n. Det är ju trevligt. Det är det att jag har gjort egen musik. Så vi kan se om... min musik är med på min fina drive här. Okej, den är tom. Det är trevligt. Så inte den. Är du med i den? Här. Stängde jag ner den. Hopp. Trevligt. These were good times. Wow, nu hoppar vi in på nostalgi här istället. Men det här är inte... den. Är du med på den här då? Nej, stängde jag ner igen. Prometheus. Nej, det där är allmänna CV:n. Okej. Jag klickade kryss igen. I am a wonderful person. Då ska vi försöka se om... mina nycklar kanske har... om jag hittar mina nycklar till att börja med. Fandom! Då ska vi se... Nej, va? Nu ska jag öppna datorn. Nej, jag hade inte ens satt in dem. Här har vi någonting. Ja, men se på fan. File, kaplusk. Och så gör vi kaplusky. Ska vi se om du fortfarande filmar. Det gör du minsann. Hej igen. Där och så drar vi över de här till det här. Jajamän. Kolla där. Då
tror jag att jag vill ha Charlie. What? Why don't you want to... Sådär, nu kan jag lägga till den. Och kolla här, kolla här. Look at this shit. Lilla gröna linjen här. Kommer fan ta koll på mig. Vi börjar med den. Så sätter vi in den här sen. Ska vi först och främst se om ljudet vill i alla fall. Han hoppade tillbaka. Riktigt högt. Jag vet inte varför han beter sig så här. Precis, tack. Va? Holy motherfuck! Det här är varför mina videos inte är bra gjorda. What? Han spelar egentligen typ härifrån, men han hoppar bak. Jag kollar hela tiden in i min andra kamera här. Kul att ljudet vill funka i alla fall. Trevligt. Men vi ska sänka. What? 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 Mitt editingprogram är i alla fall typ den bästa som ni kanske märker. Det är helt underbart. Det enda jag kan hoppas på är att min video här funkar sen. Det är seriöst allting jag kan göra. Då ska vi försöka låsa den här blueski. Vi gör en zoom. Ja, vi har väl en på en sekund där då antar jag. Det blir säkert skitbra. Vi gör en liten fin zoom där också. Drar vi på en sekund. Okej. Okay. Sen har vi ju faktiskt fler filer vi ska ta med in i Och nu får ni se hur det här arbetar med Holy fuck, vart är jag ens? Okej, där ska vi försöka göra så här. Ja, nej, vi gör så här. Det gör vi. Och så får vi se hur det blir. Japp. Det är helt underbart det här. Bästa videoprogrammet. Punkt. Vi ska klippa dig typ där. Här blueski. Boof. Då försvinner den effekten där. Effekt. Boom, zoom, en sekund blir säkert skitbra. För du är fortfarande
Precis. Den tror jag på. Fokus. Tack. Jag hoppas att ni gillade den här ritningen. Jag blev väldigt... Här ska vi då försöka lägga in en rolig effekt. Så ni får se hur min dator arbetar in det här. Kaplurski, kaplurski. Ja, blurkboof. Det där att det är redan laggigt liksom. Så det hjälper inte att programmet arbetar emot mig. Sätter lite fade in och fade out på lottarna så att det inte hackar så. Holy fuck. Sådär. Samma sak här borta för det hackade faktiskt lite och det märkte vi kanske förut. Kanske inte ni, men jag gjorde det. Okej. Sätter vi ett lås på dig igen. Här blurski, boof, boof, effects. Ska vi se. Min favoriteffekt. Effekt är vanligtvis en som zoomar in. Men som ni kanske har upptäckt det. Så är det en enkel inzoomning. Bara, tuk, att det hackar in. Det är för att han inte vill göra som jag vill. Mainly. Ja, ni kanske märker det när den här lilla gröna saken kommer till över videogrejen. Så jag hoppas på att det funkar. Vi fortsätter väl härifrån. Jag blev väldigt nöjd i alla fall. Jag hoppas att ni blev minst lika nöjd. Vi måste sänka ljudet ytterligare. Till kanske 15 blir skitbra. Försöker vi göra en liten enkel zoom. Den som inte zoomar in utav sig själv. Alltså whoop. Utan ja, bara är inzoomad. Sätter vi den på ansiktet. Då är vi typ sådär ja. Nu ska vi se här om du filmar. Det är en minut kvar. Pausa den lite. Ja, som ni ser. Det blir säkert en jätterolig video. Och jag har som grundregel att ta bort alla som finns med i alla mina videos. För att jag säger minst 551 gånger tror jag. I varje jävla video. Och det orkar inte jag med. Så. Ja. Så med den ni får till video idag. Glöm inte att gilla. Tar vi bort den här för man ser också här. På videon. Vart mina finns. För det är alltid en sån här whoop. Så här whoop. Så japp, bort med dem. Alla gånger, alla dagar. Sen om jag har med något visst, men ja. Som ni ser så vill han fortfarande inte. Ja, vill fortfarande inte. Tack. Ser det ut som ett här? Nej, det var ett å. Gärna kommentera om ni har någonting att säga. Typ.
Har ni några idéer över vad jag ska göra härnäst? Eller vad gillar ni om videon? Ja, ni vet, det här basic grejen. Glöm inte heller att klicka på den här. Och som ni ser, videon funkar ju helt underbart. Så att ni vet när jag lägger. Tycker ni att jag är bra på att klippa eller någonting så är det ett under. För ingenting utav det här blir riktigt bra. Videon vägrar ju, så tekniskt sett när jag klipper så arbetar jag inte med bild. Jag arbetar enbart med ljud och hoppas på att det blir bra. Liksom. För som ni märker, alltså, videon vägrar ju. Minst alla gånger. Varje gång jag lägger en effekt på. Så får vi se nästa video utav vad den här killen gör härnäst. Bye! Bye! Och där ska vi klippa den. Japp. Förlåt, jag pausade mitt i min... In my words! Så fort jag lägger till den här så hoppas vi på att det fortfarande blir OK. Du ska bort. Vi ska låsa dig. Vi ska ha dig öppen för här ska vi ta bort. Dig. Och så kommer det fada ut över den andra. Där låser vi dig, öppnar dig. Dessutom, det här programmet, så vitt jag vet, har definitivt inga bra kortkommandon. Mer än JKL, och det är klipp bild, klipp ljud eller klipp allt. Så jag får leva med att arbeta 100% med mus, och det är sjukt segt faktiskt. Så, nu får vi se här om det funkar. Ja, eller... Bye. Bye. Okej. Han har precis tänkt till hit. Han är mer än halvvägs. Wow. Frågetecken. Jag vet inte om det är en sån sak man faktiskt ska voa, för det här är som den är. Jag har jättetråkigt idag, så jag bestämmer mig för att rita. Och jag hoppas att ni gillar den här lilla speedvideon utav jag tänker på typ troll och mammut. Ja, vi får se. Du får se. Så, vi ses i slutet av videon. Där bajsar han på sig. Vad är det här? What? Han hoppar tillbaka till första. Tycker ni att jag är bra klippare? Så som sagt är det ju kaotiskt. Han är kvar här, den jäveln. Han vägrar. Och han gick över i alla fall. Nu är det video här, men det är inte där det ska vara. Det här, det där är kameran som är här. Det tycker jag är lite kul. Så, man ser tekniskt sett er här. Han heter Ove. Min kamera. Ove med W. Han är... He's an elderly man, because he's an old camera. Sad. Och det här, you're saying, om ni hör musiken, vilket jag tror att ni gör. Jag har skrivit musiken, sen har jag, min bästis och två till varit med och gjort videon. Eller videon, va? Låten, till exempel sångarna, det är inte jag eller min bästis.
Men det är jag till exempel på gitarren och min bästis på valthorn. Sen är det han och jag som har klippt låtarna. Och så är det våra andra kompisar som sjunger. Vi heter Marmel Aid. Kan ta in det här. Marmel Aid. Eller va? Kanske ett andra hållet. Marmel Aid. Vi får se hur det blir i videon. Ses där. Vi finns på Spotify. Ni kan faktiskt söka på oss. Fuck yeah. Varför hoppar tillbaka? Så här sitter jag hela tiden. Det är sjukt frustrerande. Nu gör han ingenting. Han har bara stannat. Sitter och svär åt det här jävla editingprogrammet konstant. Sjukt. Okej, det här gick i slow motion nu. Men jag har speedat upp det 1000%. Ja. Och sen får ni se hur det ser ut här borta med effekter och sånt. Det kommer bli underbart. Fokus. Tack. Jag hoppas att ni gillar det här riktningen. Jag blev väldigt... Här kommer jag upp. Ja. Det var det jag sa. Han gav upp. Han ger också upp på videon efter. Han kommer ju upp när som helst här, för här har jag klippt. Kolla, han gav upp. Jag arbetar inte med bild, jag arbetar med ljud och hoppas på att det är bra. Jag försöker komma ihåg vad det är själv jag gör. Precis, jag skulle klippa det. Det där jag lägger alltid in så här små moment. Det är därför jag kollar hela på hela videon. I slutet. Inte heller att klicka på den här lilla ringklockan-knappen. Så att ni vet när jag lägger ut. Nu. Klipper det. Jag har klippt ljudet för att det ska bli en sån här rolig tystnad och så vidare. Splitta bananen, sådär. Just det. Nu har jag lagt in den med effekt så den försvinner nu. Ska bli urskli. Glöm inte att klicka på den här lilla ringklockan-knappen så att ni vet när jag lägger ut. För inte ens jag själv vet när jag lägger ut. Och så får jag inte höra. Boom, boom. Alltid tysta pauser. Gillar inte sånt. Jag vill inte klicka på den här lilla ringklockan-knappen så att ni vet när jag lägger ut. För inte ens jag själv vet när jag lägger ut. Och så får jag på här. Nej, inte där. Jag ska ha det närmare. Så där. Här kommer vi lägga lite effekt som en enkel zoom. För det är tydligen det enda det här programmet vill, oavsett om jag vill det eller inte. Jag hoppas bara på att det enda jag kan hoppas på är att effekterna är kvar sen. Till exempel de här som zoomar in under videon, inte bara en liksom
Här är en zoom. Ni vet. Jag vill ha en sån som åker in. Inte bara en sån här zoom. Så det är den där jag kan hoppas på. Sådär. Nej. Vänta. Det där var en alldeles för snäll. Så där ska det vara. Då blir det precis en sån zoom. Då ska vi ha en annan zoom här. För den här ska bli lite more up close. Blursky. Katushk. Katushki. Sätter den där och så får vi se hur den blir här. Ja, det blir nog bra. Så får vi se nästa video utav vad den här killen gör näst. Bye! Sådär. Och så ska vi sätta in dig till där. Lägger effekt. Här ska vi ha en zoom på 0,3 sekunder. Blursky, busk, tursk. OK, freeze, clip, location. Och det här är tekniskt sett... Jag måste säga att det här är den absolut snabbaste videon jag någonsin har klippt. Om jag inte har helt fel faktiskt. Har aldrig någonsin gått så här snabbt. Men jag ville seriöst bara visa hur liksom... Hur video funkar, till exempel med this bullshit. Hur det fastnar. Så om du tycker att jag är en bra editor. Om du tycker att jag är en bra editor. Editarie. Jag vet inte. Det finns säkert något jättebra ord för det. Tycker du att jag är bra på editing. Så är det en gudsgåva. Du får jättegärna skriva det till mig. För jag har extrema svårigheter med programmet. Som ni kanske märker. Så om jag någonsin kommer ha ett bra program, då får ni se på bra editing. Då kommer jag kunna lägga bra energi på vad jag gör dessutom. Så vi får se hur det blir. Nu ska vi bara se här hur slutet blir också. Så är det klart sen, då ska vi bara ändra. Så ger vi upp videon där igen. Så får vi se nästa video av den här killen. Ja. Bye! Bim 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 bim. Okej, där var den. Då ska vi exporta filer. 15 filer, så det här kommer gå ganska kort. Den värsta videon jag har gjort än så länge. För varje klippt moment blir... Det värsta har varit... 237 filer tror jag. Så ni ska också se hur segt det här faktiskt är med videon sen. Jag gör också en liten mapp för alla mina videos. Så den här kommer bara heta Art. Kaplusk. MP4. Jajamän. HD för YouTube. Så. Nu hoppas jag på att ni kommer se det här. För jag kanske är lite skakig på handen. Och ja, nu håller jag i min andra kamera. Men han kör... Japp. This is my life. Så, jag hoppas att ni gillade den här videon. Klicka jättegärna på gilla, glöm inte att klicka på subscribe och glöm inte att klicka på den här ringklockan för jag själv inte vet när jag lägger ut en video. Så får vi ses i nästa video utav, jag vill bara göra det här lite bättre så ni kan se min countdown här. Oh god. Tripods är omöjliga att räkna med. Sådär, jättebra stabilisator som ni kanske ser på den här videon. Vi får se i nästa video utav vad den här killen gör härnäst. Hej. Ja, jag tänkte bara säga att det är kolsvart ute. Klockan är
Ja, 3 timmar efter att jag har klippt videon. Och ja, ni ser ju själva hur det här är. It's fucking wonderful. Yep. Bye.